Allihopa, det var Susanne här igen. Jag tänkte för lite skojs skull, jag har sett väldigt många andra YouTubers, eller ja, några stycken i alla fall, göra den här utmaningen. Och den heter sjung med hög musik i hörlurar. Typ, ja. Översätta från engelska. Och jag tänkte sjunga bland annat Ariana Grande med en av hennes nya låtar som heter Everyday. Storm. Det kan låta lite dåligt, men ja, det här är bara en rolig utmaning bara. See, it's just me and you. Giving me the good shit that make me not quit. The good shit. He giving me the good shit that make me not quit. The good shit. And give it to me every day, every day, every day. Give it to me every day, every day. Give it to me every day, every day, every day. Give it to me every day, every day. Time and aware, boy, please behave. Ursäkta, det är en ny låt, jag kan inte tänka så bra. But then bring me out through my veins. It's giving me the good shit, make me not quit. The good shit, it's giving me the good shit, make me not quit. The good shit. Give it to me every day, every day, every day. Give it to me every day, every day. Give it to me every day, every day, every day. Give it to me. Ja, då tänkte jag ta någon annan låt. Det kanske blir en till att göra. Låt, ska vi se. Kanske ta någon låt som jag redan kan. Ska vi se här. Tar vi en gammal låt med Ariana Grande. Break Free. If you want it, take it. I should have said it before. Try to hide it, fake it. I can't pretend anymore. Hey, on a dying line. Never by the hands of the broken heart. I don't wanna hear the lie tonight. Now that I've become who I really am. This is the part when I say I don't want you longer than I've been before. This is the part when you break free, 'cause I can't resist it no more. This is the part when I say I don't want you longer than I've been before. This is the part when I break free, 'cause I can't resist it no more. You feel better, deeper, or some despair. Like a deadly fear I am, babe.
become who I really am. This is the part where I'm crazy, I don't want you stronger than I've been before. This is when I'm gonna break free, 'cause I can't resist it no more. Ja, det var de två låtarna. Jag tar inga fler låtar för att jag är förkyld, så att jag, min röst bär inte riktigt för mer. Jag hoppas att det där var trevligt. Jag sjöng säkert lite halvfalskt säkert, men ja, det var bara en rolig utmaning som sagt. För att underhålla er. Så ja, tills vi ses igen. Gör gärna tummen upp på videon om ni tittar om den här. Kommentera och gärna prenumerera på min kanal. Hej då!